Nu ska vi tala om insemination. Mm. Det handlar om en förändring i en lag som kan komma att tillåta kvinnor att inseminera sig även som ensamstående. Och detta ska vi diskutera just nu tillsammans med Emma Henriksson. Du är kristdemokratisk riksdagsledamot och ordförande i socialutskottet. Just det. Välkommen också Veronica Palm, socialdemokratisk riksdagsledamot och vice ordförande i socialutskottet. Precis. Ni ses hela tiden och är osams hela tiden. Vad är det som är kass i det här förslaget då? Ja, men för oss så här handlar alla frågor om barn, om just barnets perspektiv. Och vi som lagstiftare måste värna om barnens rättigheter. Barnkonventionen är tydlig där. Att det är vår statens ansvar är att säkerställa att barn så långt som möjligt får uppfostra sina föräldrar, inte blir fråntagen sin förälder. Om man inte växer upp med sin förälder så ska staten se till att man ändå får träffa den, får umgås med den, bygga nära relation. Hur definierar du förälder i det här fallet då? Ja, alltså, från början om ett barn föds så finns det ju en kvinna och det finns en man. Och det är från början barnets föräldrar. Ibland så blir barnet fråntagen just de föräldrarna och får en annan förälder istället. Men att säkerställa att barn har två föräldrar, det är statens ansvar. Men om man har hört lite diskussioner här genom åren, vilket man har hört, är det verkligen så solklart vad barnkonventionen säger? Nej, det är det inte. Barnkonventionen är tydlig på att barn ska ha rätt till trygga familjeförhållanden. Mm. Och det som vi gör nu är att vi tar bort ett undantag när det gäller ensamstående kvinnors rätt till insemination. Idag så är det 800 kvinnor varje år i Sverige som reser utomlands för att få ett barn. Och det är kvinnor som har längtat efter barn, som kommer bli jättebra föräldrar, som verkligen har... där barnen är efterlängtade. Och vi vet genom statistik och genom tidigare forskning att när barn är efterlängtade, då är det de bästa förutsättningarna för ett gott föräldraskap. Det som jag tycker är så tråkigt med den här lagstiftningen, det är att man säger från början att vissa barn inte har rätt till en förälder. Att man blir fråntagen möjligheten att ha en pappa. Även om man säger att när barnet har fyllt 18, då ska man få veta vem den där personen var. Men under hela sin uppväxttid så blir man fråntagen den möjligheten. Och det som ställs emot varandra här, det är barns rättigheter mot vuxnas längtan och önskan efter barn. Och jag kan förstå den här önskan och längtan, men det är ändå barns rättigheter det handlar om. Och vi måste ta barnens rätt framför de vuxnas önskemål. Och det är ju precis det som den nya lagstiftningen gör. Det vi gör i lagstiftningen är att vi tar bort undantaget i Sverige så att du kan i svenska sjukvården som ensamstående kvinna bli inseminerad. Och det gör att den här genetiska, alltså det ovillkorade rätten du har som barn att få veta vem som är din pappa, den stärker vi. De barn idag där kvinnan åker till Danmark och blir inseminerad, då har man ingen rätt som barn att få reda på vem ens pappa är. Så vi stärker barnens rättigheter. Vi gör att fler efterlängtade barn får komma till. Mm. Men att man när barnet har fyllt 18 år då har rätt att få veta vem som är föräldern. Det kompenserar inte för det här med att du växer upp, du föds, då finns det ingen pappa där. När du börjar förskolan, då finns det ingen pappa där. När du är kräksjuk finns det ingen pappa där. När du börjar skolan, när du börjar cykla, när du är tonåring, då finns det bara en förälder där. Det är ju en möjlighet som du fråntar barnet under den tid när man är barn. Och den här lagstiftningen, och det säger ju utredningen som ligger till grund för förslaget också, den här utredningen utgick ifrån vuxnas förutsättningar, inte utifrån barnens. Det går ju att vända på resonemanget också och säga att just barn, det går ju att skaffa barn på väldigt många sätt ändå. Varför ska staten sanktionera just insemineringar även av ensamstående? Ja, fast det här tar vi egentligen bort ett undantag. Vi har hindrat ensamstående kvinnor tidigare, så nu tar vi bort ett undantag och gör att också ensamstående kvinnor får rätten att inseminera. Och när det gäller det här med två föräldrar så finns det ju ingen forskning som visar att det är en, två, tre eller fyra föräldrar som är det, utan det är att man har ett tryggt socialt nätverk runt sig, och det ingår en tydlig prövning av den som insemineras på samma sätt som du gör för den som adopterar som ensamstående. Det har man ju laglig rätt att göra i Sverige. Och då vänder vi på det igen då. Det går ju att skaffa barn hur som helst i det här landet. Därför ska man inte kunna tillåta det här. De kommer ju till ändå. Ja, alltså, det finns många sätt som barn kommer till på. Det finns många sätt som livet drabbar oss på olika sätt. Och det finns många ensamstående föräldrar som är jättebra som föräldrar. Men när vi ska stifta en lag,
Alltså då måste vi som lagstiftare fundera på vem är den mest utsatta här? Vem är det som inte själv kan försvara sina rättigheter? Och faktiskt titta på vad barnkonventionen säger. Därför att den säger att statens ansvar är att försöka kompensera när det händer olika saker i livet som gör att ett barn blir fråntagen en förälder. Den säger tydligt, man får inte ta bort en förälder från ett barn utan att det är för barnets bästa. Och det här är inte för barnets bästa. Men om man ändå sticker till Danmark då och inseminerar sig och där är donatorn anonym. Ja, men det finns ju mycket lagstiftning i andra länder som vi inte har i Sverige, och vi ska inte ändra vår lagstiftning utifrån vad som gäller andra länder. Vi ska ha en lagstiftning utifrån vad tror vi är det bästa. Hur tar vi bäst ansvar för barnens trygghet och för att barn ska få det så bra som möjligt? Hur kommer det gå i riksdagen då, tror du? Det kommer gå bra. Hur vet du det? För det är ju lite gilla läget här. Alltså vi har 800 kvinnor varje år som reser utomlands och blir inseminerade. Det är barn som finns. Och det vi gör nu är att vi stärker barnens rättigheter med den nya lagstiftningen. Det finns en bred majoritet, det har utretts länge. Enda skälet till att det är först nu som vi äntligen kan få göra det här är ju att vi har haft en regering där Kristdemokraterna har blockerat det här. Så det är bara Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna som är de som inte vill se nya familjeformer växa fram. I alla andra sammanhang så är vi väldigt många partier som säger att pappor behövs. Pappor är jätteviktiga för sina barn. Vi vill att pappor ska vara mer närvarande, aktiva föräldrar. Vi vill säga till pappor att det är lika mycket föräldrar som mammor är. Och sen stiftar man en lag som säger att ja, fast vissa barn behöver i huvud taget inte pappa. Jag är rädd för vad det här kommer innebära i andra situationer där den ena föräldern, och då kanske oftast mamman som det ser ut idag i månadsvis, säger nej, men jag vill ha barnet själv, pappan behövs inte. Hur ska staten hantera det då? Därför att man har ju i vissa fall sagt att en pappa i huvud taget inte behövs. Varför ska andra barn då fortfarande ha rätt till sin pappa? Nej, nu tycker jag att Emma drar långa växlar på det faktum att vi nu gör 800 kvinnors rätt och längtan efter barn. Barn som verkligen efterlängtade lagliga. Och ger dem ett starkt skydd i lagstiftningen. Jag har väldigt svårt att se framför mig att vi skulle hamna, att det här skulle bli någon verklighet. Däremot, om det är så att man vill stärka barnens rätt till flera föräldrar och djupa och nära relationer, då är ju en viktig sak att stärka föräldraförsäkringen och båda föräldrarnas rätt och möjlighet att ta ut föräldraförsäkring. Hoppsan, där hoppar vi in på ett nytt ämne. Så vi bryter det här då. Tack snälla för att ni kom hit. Och det ska alltså röstas om detta i riksdagen. Mm.